kommer bli vårt livs största äventyr. Vi ska liksom ta vår buss och köra den över hela världen. Så här är grejen. Vi sa upp vår lägenhet, sa hej då till det vanliga livet och köpte en buss och började bygga vårt drömhem på hjul. Vår plan är att resa jorden runt, så följ med oss på vår resa i en Mercedes-buss. Wow, så mycket snö, så fint. Tja folket och välkomna till ännu en video. Hoppas att allt är bra med er. Jättetaggad på en ny vecka och jobba med bussen. Denna veckan ska vi starta med att sätta färdigt de här. Här nere så är det ju plåt, så att vi ska sätta plåtskruvar. Problemet är att jag måste först borra i plåten innan jag kan sätta dit dem. Och jag vill inte borra för långt, för jag vet inte vad det finns bakom plåten. Så det är det första jag ska göra. Jag ska försöka mäta borren och borra och sätta dit allihop. Så blir det skitbra när den är färdig. Så där har jag gjort för att undvika att borren ska in för långt. Så då har jag ju tejpat. Det här går hur bra som helst ju. Som ni märker så bytte jag till skruvmejsel. För jag tycker det går bättre, jag har bättre kontroll och skruven går hela vägen in till skillnad från skruvdragaren. Jag tror att skruvdragaren så går det alldeles för snabbt så att den hinner liksom inte jobba sig in så bra. Så att med skruvmejsel går mycket lättare. Eller inte lättare, men det går mycket bättre in. Alla skruvar är på plats. Jag har 2 saker här framöver att göra. När vi köpte bussen och tog ut stolarna så satte ju massa skruvar på golvet. Och jag har faktiskt redan sågat bort alla, trodde jag. Men det tydligen var några kvar, så de ska jag ju såga bort så att golvet blir helt färdigt att sätta sen. Okej, det var rätt många faktiskt som jag hade missat. Förresten, om ni undrar var den där biten är någonstans, så har jag tagit ut den. För att när jag satte dit den så glömde jag göra hål till uttaget som ska vara där. Så att jag tog ut den biten, ska göra hål till uttaget för vi ska ha uttag där. Så Kajsa kommer sitta där när jag kör förmodligen och kunna ladda datorn eller mobilen och så. Jag har suttit hela dagen och gjort massa research. I min och Alice relation så är det jag som sitter vid datorn och undersöker saker. Jag tycker att det är så roligt att kolla upp saker, skriva ner listor och efterforska. Jag tycker att det är så roligt. Anledningen till att jag har suttit här vid datorn är för att vi har påbörjat planeringen av vår resa och vad vi behöver veta innan vi ger oss iväg. Det är ju väldigt mycket saker att hålla reda på när man ska göra en jorden runt-resa och speciellt med en bil.
Vi måste ju ha koll på vilka vacciner vi ska ha och vi måste vaccinera oss innan dess. Vi skaffa internationellt körkort, vi måste skaffa grönt kort till bilen. Vi håller på att planera vilken resrutt vi ska ha och hur gränskontrollerna fungerar. Vi måste kolla upp försäkring till bilen. Vi måste kolla försäkring till oss, reseförsäkring till oss. Det är typ klistermärken man behöver till bilen. Det är appar man ska ladda ner. Det är dokument man behöver skriva ut och liksom dela ut till olika tjänstemän när man söker om visum, när man kör över gränser och sånt. Så det är bra att ha saker till bilen. Ska du typ skeppa din bil i en roll-on, roll-off så behöver man kolla upp vad du behöver för det och hur det fungerar. Alltså det är inte en liten resa vi ska göra. Också så här, hur funkar det liksom med typ fricamping? För vi vill gärna fricampa så mycket som möjligt. Hur funkar det med vatten? Hur funkar det med gas? Alltså bara alla sån här information man behöver för att göra en sån här resa. Jag har påbörjat det sedan några veckor tillbaka nu. Bara hänger vid datorn och bara gör så mycket efterforskningar som möjligt för att det är ett stort projekt vi har gett oss in på och det är mycket man ska hålla reda på, mycket saker man måste fixa innan. Som jag sa också så är det dags att börja vaccinera sig. Det är ju många vaccin vi ska ta. Jag tror det är typ så här 6-7 vaccin vi behöver ta innan vi ska åka. Det är rätt mycket. Man behöver ju också ett carnet de passage, alltså typ som ett pass för bilen. Eller man måste inte ha det, men det är så här, antingen kan du köpa ett pass för bilen eller så liksom köper du typ importtillstånd liksom vid varje gränskontroll och lite sånt där. Så det är sådana saker man behöver veta. I vissa länder behöver man ett carnet de passage. Ja, så det är väldigt mycket att hålla reda på och väldigt mycket att ta reda på innan. Så det är det jag sitter och roar mig med idag medan Ali är så duktig och är ute och jobbar i bussen. Det har ju också varit väldigt kämpiga senaste veckor typ för att de ändrade om Alis schema typ för några månader sedan och sen så flyttade jag över till ett annat schema så att vi har liksom hela tiden jobbat om varandra. Senaste veckorna i alla fall så har vi inte kunnat vara ute i bussen tillsammans. Och jag jobbar dag och han jobbar natt och sen jobbar jag natt och han är ledig och det har varit mycket här hemma nu och det är mycket fix och sånt. Mycket liksom datajobb och mycket liksom kolla upp saker. Och det är ju inte jättelång tid kvar. Och att göra en sån här stor resa som vi ska göra, det kräver sina förberedelser. Men det är roligt. Alltså jag tycker sånt här är så kul. Så här, kolla upp saker och så skriva ner vad man behöver och vad behöver jag fixa. Och jag tycker sånt är skitkul. Efterforskningar för undersöka saker. Jag tycker sånt är så roligt. Så jag njuter. Men ja, det är också, man börjar också undra lite så här, gud vad är det vi har gett oss in på? Men det ska bli så spännande. Det här kommer bli vårt livs största äventyr. Alltså gud, så spännande. Det bara pirrar i hela kroppen. Så sjukt. Vi ska liksom ta vår buss och köra den över hela världen. Crazy. God morgon! Tjo folket. Det är en god morgon idag. Faktiskt. Inte så jättekallt. Håller på att slänga lite sopor. Idag så har vi något stor utmaning. Eller jag har det framför mig. Jag ska försöka äntligen. Det är något jag faktiskt har längtat efter. För att det är både svårt men också roligt. Vi skulle gärna vilja rama in fönstren. Och man är ingen snickare. Så det kommer bli en utmaning kan jag lätt säga. Men det kommer också vara kul. För att om jag kan få till det så hade det varit skitkul. Hej bussen. Om det är någonting jag har lärt mig med detta bygget är att när man ska jobba så ska man ha med sig alla verktyg man behöver. Så slipper man gå flera gånger. Men det är inte så lätt. Exakt. Och nyckeln till laggon kanske. Jag har faktiskt tänkt igenom lite hur jag ska göra för att rama in fönstren. Så då tänker jag ju att vi ska lägga lite som en list här. Och sen göra en mall för
den biten. Det här kan bli lite svårt att göra. Så det första jag ska göra är att ta måtten och så gör jag lite så som en list till denna. Så får vi se hur det blir helt enkelt. Den passar bra. Men däremot så är den inte riktigt lika höjd som fönstret. Jag skulle vilja ha den lite högre typ. Det tror jag det kan bli snyggare. Så att jag fixar till en liten bit här. Så har vi det emellan, så lyfter jag upp den lite. Så det blir lika högt som fönstret. Så då tänker jag ju att man först sätter den. Nu ska vi se. Så. Och sen sätter jag denna så där över. Så där folket. Jag tänker något sånt här nu. Ja, så det blev ju ändå skillnad från denna till denna. Så snyggare blev det i alla fall. Nu ska jag försöka mig på den här. Göra ramen. Alltså det här var verkligen inte så enkelt att rita och göra mall. Kolla, som ni ser jag har försökt 3-4 gånger. Det blir liksom inte så bra. Men det är bara att försöka ännu mer. Kolla den. Kolla. Men kanterna blev ganska bra faktiskt. Jag tror det här är 5:e eller 6:e försöket att göra den. Så den blir nog bra. Ska jag såga till den. Så där, nu har jag sågat till den och satt dit den, så får ni se hur det ser ut. Fan vad dålig. Alltså den blev så sned. Jag fattade inte hur man kan få till det här. Jag förstår liksom inte hur man kan få det ganska perfekt. För att jag har försökt göra mall. Jag har hämtat en burk och satt den där för att jag ska kunna få så bra vinkel som möjligt. Det blir liksom inte perfekt. Men det är väl där det kommer att... Det är väl där kommer utbildningen, att man ska gå 3 år för att göra sånt här. Jag tänker i alla fall att jag fortsätter göra kanterna. Kolla ni, nu är 2 på plats i alla fall. Eller 3 listor där. Det är verkligen sjukt hur lång tid saker och ting tar. Jag tror jag började jobba vid 9 på morgonen. Klockan är nu strax över 4. Många timmar. Och så lyckades jag bara med att fixa 1, 2, 3. Men jag är också väldigt nöjd faktiskt. Det känns bra att komma framåt. Nu tänker jag avsluta för idag. Vi ses imorgon. Imorgon fortsätter jag och så förhoppningsvis gör klart alla fönstrar. Så vi ses imorgon. God morgon folket. Alltså vet ni när man börjar bli vuxen? Det är när man börjar föredra fula kläder bara för att inte frysa. Då har man blivit vuxen. Idag ska jag fortsätta med det jag gjorde igår. Rama in fönstrarna. Hoppas jag hinner klart göra. Idag blir det halvdag jobb för jag ska sen sova. Jag jobbar i helgen på mitt jobb.
jag är färdig nu. Vi behöver bara köpa lite längre skruvar så sätter vi ihop dem med plywooden. Nej men det blev ändå rätt bra. Som sagt, det blev inte helt perfekt men jag är inte nöjd. Det är väldigt svårt att få dem perfekt tycker jag. Man ska nog ta en titt till imorgon. Ibland behöver man ju 1-2 dagar för att göra en hel bedömning. Om man ska göra om det eller om det ser bra ut. Än så länge så är jag nöjd i alla fall. Förresten om ni undrar vad Kajsa är så sover hon. Vi har jobbat om varandra senaste tiden. Så mycket. Alltså det är så här, hon jobbar, jag är ledig. Nu ska jag jobba, hon är ledig. Det är helt sjukt men vad ska man göra? Jag kommer avsluta nu. Jag känner mig rätt nöjd. Och så jag ska sova lite, förbereda mig till jobbet i natt. Så hej så länge!